Gäddfemman 2022 presenteras av Baltic Life Jackets. Vi kompromissar aldrig med din personliga säkerhet. Darts, störst på småplock. Humminbird, premium ekolod för sportfiskaren. One Boat Network tar ditt fiske till nästa nivå. Minn Koda, ledande på elmotorer sedan 1934. Leech, störst inom polariserande glasögon för sportfiskare. Ram Mounts, mångsidig montering av det du vill ha nära dig. Och av Sportfiskarna, stöd sportfiskarnas arbete för hållbart fiske i friska vatten för alla. Välkommen tillbaka till Gäddfemman. Nu är det avsnitt 4. Kolla här. Den lille tjocke, han är startklar. Den store tjocke. Den stora tjocke, han är också startklar. Nu är det tanktown. Nu ska vi ha en gris. Nu måste vi ta en stor. Vi ligger i mitten av fältet. Vi måste ha en bamsing. Vi ligger så långt efter gårdagens fiasko i Big Tree. Så vi måste ha en... Ska vi ha den minsta chansen för placeringen ska vi ha en minst 110 cm. De bor här. Der har tagit mängder med stora fisk här. Nu tar vi in. Häng med! Boom! You say yes and I say no. Baby, won't you please let go? I am happy and strong. I know what's going on. Know what's going on. Try to say it with a song. I'll keep on keeping on. Keep on keeping on. Try to say it with a song. I'll keep on keeping on. Keep on keeping on. You gotta keep on keeping on. Mina damer och herrar, varmt välkomna tillbaka till Gäddfemman 2022 där dag 2 ska avgöras. Våra eminenta butiker har det svårare att hitta fisk nu vid middagstid. Tar vi och kikar på ställningen så leder sportfiskegiganten denna dag med Team Jiggar.nu jagandes bakom sig. Strax efter på tredje platsen ligger Sporting med Team Böjda spön bakom sig. Team Upplev har haft en knackig start och inleder episoden med endast 2 fiskar på pappret. Nu har vi för djup här. 6,5. 6,5. Vad fan, jag känner mig... Det kan smälla det här, Fille. Jag känner på mig att det... Ja, just den här det är nog kanten. bäst att du filmar mig om du ska ha med en stor på tv. Skit den lille tjocka fan där. Han är bara snipebaronen. Så fort det kommer en stor så darrar han på händerna och tappar allt. Du, alla kameramän har kommit i förtroende till mig och sagt att du måste backa från kameran för att alltså, du har för stor yta. Alltså hela din mage liksom, du måste backa. Du får inte plats i bild. Jag är smal som en sulfide. Och du ser inte ut som en galjonsfigur direkt. Jag känner som en ballettdansös. Lätt på tå och lite smäckare och smidig. 7 minuter senare. Kan leva med det. Då har vi kommit fram. Ja, välkommen till episod 4. Vi har precis kommit fram på vårat tredje vatten som vi har åkt till här. Vi ligger 2. Trodde vi skulle vara helt klappsist. Vilket är positivt. Det måste vara någonting med måfas, någonting som gör att det är svårfiskat idag. Så det här vattnet, det är nog helt perfekt. Jag är övertygad om det. Ja. Så att jag ändrar och säger 4,65 kommer räcka idag. Så det är våran target, 4,65. Pratat lite om att fiska grunt eller djupt, så vi går in och provar lite grunt nu. Det har inte gett några resultat där ute egentligen. Mer än att vi är med i matchen. Så nu kör vi. Nu kör vi. Är gräsflaket här, tror du? Du ser ju det bruna flaket som är där. Ja, det var ju där vi åkte över. Ja. Men det är ingen gräsbotten här som går på den här kanten. Kanske. Nej, vi loggar nu. Vi försöker hitta lite gräsbotten eller något här ute och kolla först. Titta, lite betesfisk har vi inte hittat, så vi kollar lite gräsbotten får vi se. Vi hittar något sånt.
tomat. Tomatbotten. Ja, alltså byter vi ut de 2 70-fiskarna mot, alltså komma upp 4,50. Tyvärr så tror jag inte det räcker. Vi får njuta av ögonblicket, men du vet, det är lurigt. Du vet när folk får fiska vad de vill, de kan ha sådana heta spottar alltså. Vissa har kanske valt att börja lite senare. Så bara för att man tittar på en rapport och de har fått 2 gäddor. Det kan ju betyda att de har fiskat i 2 minuter, det vet vi inte. Så att, jag vet inte fan alltså, jag tror man måste nästan upp i 5 meter för att vinna det här. Idag alltså. Och den är tuff för vår del i alla fall. Men vi är skitnöjda med 4,50. Fan, kan ikke bare dykke op et sådan monster for helvede og bare æte bitter, så det bare synger i biterne. Det skal... Sådan der vrålhug. Det skal være som Moby Dick i filmen der, hvor han river bund omkring skreppet. Har du ikke set den? Moby Dick? Ja, Moby Dick-filmen. Nej, det vet Den her med gubben, hvor han rammer Moby Dick med en jävla harpun og binder fast den i skreppet, og den river hele skiten til små pinner. Finns en Så annan slår film han som sönder heter alla Mortens båtarna med Dick, har jag svansen. sett däremot. En sån vill jag ha här, en jävla Moby Dick. Ja, den här. Antingen, ingen aning. Jävlar vad den, sitter den konstigt eller? Den rör det så sjukt konstigt. Den är tung. Ta på den här sidan. Den är tung men den rörde sig som en liten så jag fattar ingenting. Skön start, Björn. Ja. Det vet jag inte om det är. Det är en liten fisk i alla fall. Och inte tappar den. Gör inte en björn. 75 har jag. 75? Ja. 75 centimeter. Andra kastet. Kuma swim. Hejdå. Vilken färg? Hulken, vad tror du? Hulken. Alltid Hulken. Det var fisk! Jag trodde du hade gräs på först. Jag måste ha... Nej, det är... Om det är en uppgradering från 60. Jag tror det. Jajamän. Tror du det? Ja, det tror jag. Nej du. Nej. Det var inte över 60. Jag tror det. Tyvärr ingen uppgradering. Det blev ingen uppgradering, nej. Det var synd, men... Så är det. Andra kastet efter lunch här så. Jag har en fundering. Vi har ju, eftersom det verkar som de har fiskat grunt. Vinden ligger på åt det hållet. Värmen stiger åt det hållet. Då är det frågan om mört och betesfisk ska flytta sig åt det hållet. Ja, absolut. Att vi ska ta det. Den tar några timmar den där viken. Ja, det gör det. Ja, vi köper det. Fiska färdigt här, för här ser det hett ut, tycker jag. Bra rapport där. Tråkigt naturligtvis. Jag vill ju att det ska komma upp stora gäddor för alla lag. Men för vår egen del, för tävlingens skull, så är jag ju väldigt nöjd eftersom nu har vi ändå chansen att reparera lite här faktiskt. Har vi flyt så kan vi ta ikapp lite. Vi kommer kämpa. Vi kämpar. Ja, kämpa. Vi ger oss aldrig. Där nere är det fisk på botten. Ja, jag tror det. Det ser bra ut. Det borde grunda upp här. Vad är det där för gult? Stort fisk. Ja, för fan. Men vi kör förbi dem och så kastar vi ut på dem. Det är en stor firre, va?
Är baitet där? Ja. Då ska vi kasta uppåt sen. Häråt? Ja. Såklart. Nu va? Ja, betet stod utåt däråt och där nere. Ja. Det var en stor fisk du åkte över. 2 stycken. Mm. Jag har en abborre efter. Satan också. Den var fan mindre än det betet alltså. Jag måste vara sjukt nyfiken. Och vad heter han, Nicke Nyfiken på tyska? Nicke Neugierich. Mm. Vad heter Johan Blund på danska? Olle Lakaj. Ja. Och Benjamin Sursa. Det är Jesper Förkulling. Japp. Och Långben. Fedmole. Och Fedor Höjben. Alexander Lukas. Ja. Alltså Fedor Höjben. Jag fattar inte Jag fattar ihop det. Det är möjligt. Och tänk dig, en Förkulling är ju en sursas på danska. En fårkyckling. En förkyckling är det. Gäddfemman har visat sig vara inte bara en underhållande fiskeproduktion utan även en institution för dialekter, citat, fraser och lingvistiska äventyr sedan 2018 med Ridderuda som högpräst och Stefan Dansken Nilsen som det mystiska oraklet ingen riktigt förstår. Och allt däremellan. Vi tar en titt hos Team Sporting. Oj. Ja, det var ju en... Oj, och så betesfisk. Kolla här. Oj, kolla fisken där. 14 meter djupt. 14 meter djupt. Där står ett sånt jävla tank där nere. Den står på 10 meter. Ruskigt stor fisk. De får köra runt igen och backa on igen. Nu ska jag ta en på kissen. Nu, mina vänner. Såg ni fisken på skärmen? Hur stor som helst. Då tar vi fram kissekatten. Catfish för Gator. Stor profilbete, stor svans. 25 gånger skalle, extra bly. Nu ska den få den här tugga. Nu ska det tuggas. Nu ska få kissen få jobba. Oj. Nu känns det hett. Fisk! Var det den stora? Nej, det tror jag inte. Men det är fisk. 14 meter. Ja, jag sa ju det. Ja, det är klart. Men den kommer för lätt. Den kommer för lätt. Den kommer alldeles för lätt. Men var med för käk. Ja. Vad fan tror du? Klart jag är med. Det kommer när det är dags. Ja, nu är det dags här. Ja. Och då bambar han in. Snyggt. Varsågod. Ja, tack då. Upp till. Vad gör du? Du ska ju ta den. Släpper du den ju. Kolla, du krokar loss han bra. Ja, jag gjorde det. Ja, det är ju Lolly. Lolski Poppy. Lolski Poppy. Ding dong. Ja, den är het Lollipop. Ja, den är het den. Fan, jag ska sitta på kissekatten i Lollipop kanske. Alltså, det är gött när det hugger på de här djupen. Men man inte den där man tror man ska man få tror ju inte riktigt på 14 meter vatten. Nej, vad gör han här? Ja, den är ju lång för att vara. Det är en lång slips. Det är en fabbefisk, lång och smal. 85. Är det 85 där? Jag ser så dåligt. Ja. 85. 85, slank. 14 meters djup. Lollipop, lollipop, lollipop. Du. Ja. Nej, det rör sig som en jätteliten, men det vet vi inte. Men det rör sig som en putteliten. Krokar av med något? Ja, det är tack. Det är bra. Tog i nedslaget. Bara droppa ner. Bam. Quick release i hoven. Kände nästan satt dåligt. Gator. Snaska mörten. Ska vi kolla hur lång hon är? 77. Va? Okej. Okay. Ja, 77. 77. Det var inget hugg. Den bara satt där efter nedslaget. Men. Kul. Liten uppgradering. Wii-o.
Alltså, han tog inte. Han gjorde inte det. Nej! Han missade. Jag gjorde ett kast in i vasskanten här och det var en större fisk som var upp där. Precis vid mitt bete. Så det blir en snabb liten ankring här och ser ifall han vill hugga. Den var aldrig på betet så det finns ingen risk alls att den inte ska hugga igen. Nu blev det bra spännande ändå. Det var en bätterfisk som du skrämde. Som det heter. Ja. Så inlurigt det. Där, jag har fisk. Jag har en fin fisk. Ja men vad fan. Jag har en fin fisk. Ja, vänta. Fan, nu gjorde vi inte det här först. Ta det lugnt. Nej, det var ingen stor. Fan, han kämpar bara hårt. Det blir strömmen, vet du. Det känns... Ta det lugnt med han bara. Ja. Allt är kaos. Skit han är väl jättefin. Ja. I alla fall en start där. Här har du. Ta den, jag måste leva innan så går det i botten. Härligt. Våran plan gick ju lös. Nej, det har det inte gjort än, men vi är... vilket hugg jag hade! Vilket hugg jag hade! Upplevet du. Vilket hugg jag hade, Håkan! Och just det här att vi vet hur vi ska läsa ett ekolod, hur vi ska kunna hitta betesfisken. Och sen ut med skiten. Snask naturligtvis. Det är ju så vi jobbar här. Kolla, han ja, men skit i det. Jag kastar. Bara. Nu är det... Nu är det... Där var en fisk uppe där. Och plaska, en gädde. Var det? Ja, det är en bra bit ifrån den. Men det kommer ju smälla när vi kommer ner. Det är fångstgaranti när de blir så. Har vi märkt. Bra. Bättre. Nej, cykelpump. Nej, där hade jag ett petus. Bicycle pump. Fast det är lite pumpar här. Två kast efter varandra. Så. Alrighty man. Kexet igen. McMeo. Med en litet clipweight där framme på 3 gram. Oj! Skriv upp cykelpumparna. Alla fiskar räknas inklusive cykelpumpar när det är segt fiske för teamen, vilket vi ser när vi tittar på vår scoreboard där giganten håller ledningen men har Team Sporting bakom sig som tagit upp jakten på första platsen och gått om Jiggar.nu. Han tänker få sånt jävla snaskahock på 14 meter på en sån tank. Helvete man. Då bajsar man ju på sig. Ja, då blir det blästning. Då blir det bytkalsonger. Ligger på 14 meter, det bara sjunger till i bitar. Då har det kalsongbyte. Och så får man tvätta rumpan i bakom båten. Det är driftpelagiska fisket när det är arbetesfisk i, men det är så sjukt häftigt. 14 meter så står den bara där ute. Man vet bara vilken sekund som helst så kan den stiga 10 meter. Med en fisk har stigit 15 meter. Vi har sett dem stiga liksom 15 meter över klipperbetet. Det är fräckt alltså. Och det är ju inte så att de nafsar i svansarna direkt. De går ju för att döda. Så de klipper ju så stenhårt. Hett säger jag bara. Den har gett mycket fisk idag. I nästan alla båtarna får fisk på Lollipop-färgen idag. Soligt. Fisk på 14 meter. Vi kollar lite hur driften blir, hur snabb man blir. Jag känner mig så det bara darrar i kroppen alltså. Jag är så het nu.
Vad är det där för något? Vart då? Nej, sten. Är du där? Ja. Den är liksom ihop med botten. Ja. Det där är inte sten i alla fall. Jag tror inte den är stor. Den där är väl lite liten. Ja. Yes! Där har vi första som kan vara på papper. Bra där! Såja, det var damernas. Fan vad bra Jakob, det där är 90 fisk. Mycket hybrid. Hulken. What else? Kanske. Kanske. Ja, 87. En vacker älvgädda. Är det bra knycker? Nej, det är jag inte. Den kändes liten, men you never know. Backar in den i hoven. Ja, vad fan, man får göra vad man kan. Den där tog. Den tog som en riktig fisk. Tror det att det är en upgrade. Vad har vi i botten? Jag vet inte, jag ska gå och skriva upp min så ska jag tala om det för dig. Jag ser ju ingenting. Det är nog något jag gör här. 83. Ja. Releasar den andra. Eller den första, den du tog. Och sen den här donnan klär på direkt. 83. Saknar fortfarande den här riktiga fisken. Men det är kul när det hugger alltså. Och den här, ja hon var pigg. Hon högg, det kan jag säga. Precis som en gädda ska göra. På det här stället då så precis innanför så har vi ett litet lekområde. Här utanför det blir som det rinnande, den största delen av strömmande vattnet går liksom på utsidan av en ö här. Och här inne blir det lite lugnare, det blir platå. Det är som ett jättestort jaktområde. Här står de och käkar upp sig, men här står de nästan året om. Ja. Titta. En bra plats. Nej, den är liten gubben. Den är liten. Ja, liten. Ja, nu hugger ju. Så. Tackar. Ja, vi har precis kommit till nästa spot så här, men lite oturligt då så gick vi på någonting på vägen. Så ja, vi har ingen aning om hur det kommer påverka fortsatt fiske, för det är inte bra. Det är väldigt obalans när vi har stormotorn igång nu, så ja, vi får se vad som händer här nu. Liten eller? Ja. Ja, vid stoppet här nu då, så tredje kastet så gick det på en liten gädda på en laserjerk i färgen snaskarmörten. Ja, 54. Liten men naggan är god. Men det är också en djupkant. Vilket hugg jag hade precis vid båten. Satan. Vad det small. Precis vet det här. Oj. Dunk. Ja. Det är bara att jobba på. Det är ju fiskar här i alla fall. Såg du den eller? Ja, visst. Jag bara släppte ner skiten här. Visst. För branten. Jag hade ju där också när jag hade mitt hugg förut. Fasen också att de inte fastnar. Nu är goda råd dyra, vi som skulle dominera detta avsnittet. Skulle vi inte det? Eller jag kanske inte uttryckte mig rätt så. Inte riktigt. Va? Nej, inte riktigt. Men det hade ju varit trevligt. Mm. Ja, den är bättre. Jo, det är... Nej. Alltså är det en ultrapump? Ja.
Ja, men det har jag hört förr. Den kan vara större än 75. Den andra var ju 81. Ja, det är dumt att chansa ju. Oj jävlar. Ja, du är mild. Han vill inte in i håven. Ja, nu. Ta upp den man kom. Jo. Den är nog 80. Tror du det? Ja, men alltså jag hoppas ju. Ja. Ja. 77,5. Jag räcker inte. Jo. Det här var en liten höjning där. Det var en liten höjning där, ja. Det var vår fjärde största röstare och nummer 17 i antalet. Vi ska nog vara glada på det lilla så. Ja. Mm. Grattis i alla fall. Ja, stort tack Rickard. Gubben. Stort tack. Gubben. Tack. Ja. Ja! Flytta på dig kameramannen. Ett gott humör i gigantens båt som utan tvekan är på ett vatten med mycket fisk. Däremot verkar det vara svårare att lokalisera de större individerna. Vi tar och kikar i Team Sportings båt och ser hur de resonerar kring deras gäddor i deras vatten. Det förvånar mig mycket med det här, det är att vi får liksom, alltså, det kommer ingen 6-7 kilos. Vad är 5, 6, 7 och 8 kilos gäddor? Det är det ingen här. Enten så är de tiny buster väger från 0 till 4 kilo, eller så väger de över 10 kilo. Ja, de mellan 5 och 9-10, vad fan är de då? Det har väl inte kommit en 7 liksom? Nej, inte en enda. Inte en 6, inte en 7, inte en 8. Vad väger en 90 fisk i bra kondis? 6 på sin höjd. Nej, det är inte här. Nej, inte nu, men alltså om den är riktig. Men det tycker jag är det är ingen mellanregister liksom. Nej, det är hela mellanregistret, det är väck. Det här är inte så lätt som man hade hoppats på. Vi måste ju peta bort den här 60an, alltså ganska omgående. Men vi måste få en stor. Ja, och sen måste vi få en stor också. Det är nästan lika viktigt att få en... Det är viktigt att få en stor. Ja, det är det ju då också. Försvinner 60. Får vi ingen stor, då har vi ingen chans på placering för taget. För imorgon är vi ju totalt låst. Oj, där hoppar det mört där inne. Oj, där är det uppe mört med. Ser du, de är jagade mört, fan. Var någonstans? Ja, rätt in här. Tänkte jag visa hur jag knyter när jag knyter på lina på ett lekande eller en tafs. In. Sådär. Gör en ögla. I den här så snurrar jag ett par varv. Typ 5-6 stycken. Gör den här så. Om du har fluorkarbon, en nylon. Blöter upp lite grann så det blir mindre friktion. Sen sitter det som berget. Det är den knuten jag använder även om jag ska skarva ihop 2 linor. Jag gör samma sak, att jag drar ihop dem. Så drar jag ihop dem i varandra. Tycker jag funkar skitbra och håller. Den går aldrig sönder. Själva knuten heter Grinner. Konstigt jävla namn tycker jag. Så jag säger Björnes knut. Nej. Skämt åsido, det är en grym knut att göra. Ett bra tips Björn. Ett annat tips är att gå in på sportfiskarna.se och bli medlem. Du får till exempel 5 nummer per år av fisketidningen Svenskt fiske. Det kostar inte mycket men ger så mycket tillbaka till vårt intresse som behöver en stark organisation för att föra vår röst för ett bra fiske i friska vatten för alla. Ja. Gött. Jag fick en fisk idag i alla fall. Ja. Härligt! Och den byter ut en 60. Tror jag. En 70. Ja, det känns riktigt bra. Det räcker ju inte långt men det här är jättetrevligt. Oj! Han hade bråttom i vattnet. Men det gör ingenting. Jag fick en fisk, jag fick en fisk, jag fick en fisk. 11 centimeter kändes bra, även om det räcker nog ingen annanstans tror jag. Men det är i alla fall en uppgradering. Viktigt när man kommer till nya sjöar så här, det är ju att kolla sjökort innan. Hur ser det ut? Vad kan det vara möjliga
ståndplatser för gäddan att vara på. Och det är ju uddar, utstickande sådana här näser som vi kallar det. Där det går undervattensåsar ut i sjön där man kan tänka sig att betesfisken stryker kring. Djuphålor där det kan stå massa fisk i djuphålor då. Och med djuphålor menar jag det kan vara ända ner till 25 meters djup. Jonas och jag har vunnit en tävling där vi fiskade mellan 17 till 24 meters djup. Med tunga skallar där fisken stod mer eller mindre bottennära. Så att hitta alla de där strukturerna. Så det är ju alltid gräs och vasskanter och så här. Det är ju hett. Men man ska inte stirra sig blind bara på vass och gräs som många gör. Utan det finns så många andra strukturer som är heta. Och framförallt är det ju att hitta betesfisk. Det är det allra bästa. För har inte gäddan något att äta då lär de inte vara där helt enkelt. Ja, har du redan, då är det mindre än 3 timmar kvar. Usch, ångest. Ja, det har inte varit kul denna eftermiddag. Så det känns lite som det har varit så även igår. Alltså. Yeah. Så man trodde ju ändå, det sa ju bara pang, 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 pang. Men vad heter det precis innan lunchrapporten här. Sen bara har det tvärdött. Yeah. Men vi har i alla fall uppgraderat 2 centimeter. Yeah. Ja, men det är ju 2 centimeter, det är tävling. Ja, absolut. Ja. Det kan vara... Har vi trögt här så tror jag inte det är något annat lag som håller på att bli av med både spår och båt och hela skitet som det hugger. Alltså. Det är kanske på eftermiddagen den stora kliver så på. Så kan det vara. Vi får se. Spännande. Tror du vi fortfarande leder? Ja. Ja. Fan vad bra. Den känns lite tyngd. Ja, nej. Ja. Låt det vara. Den ser ju fan felkrokad ut på något vis. Ja, men den kan kanske höja oss. Nej, den var bara... Den kom på tvär. Ja. Men kolla den just in case. Jo, den kan faktiskt vara en höjning, Röstan. Det kan den vara. Grejen är den är lite tjock. Den är kort. Den ser ut som den har ätits lite. Större än 76. Nej, det är bara 70. Inte närheten. Alltså när de har lite bättre kondition så känns det lite som de är större. Och sen blir de tyngre att flytta i vattnet också. Det är gör mycket svårare att uppskatta. Ja, så in i bomben alltså. Ja, fisk i alla fall. Vi har ju rapport så vi måste skriva upp. Ja, just 71. Jag glömde mina glasögon. Det har du inte. Va? Han ligger ju där. Ja. Fisk! Uppe vid stråna igen. Ta ditt bete. När är det bäst idag? Ja, där kom det till slut en liten rackare. Petar i alla fall bort en 60-fisken så det känns ju jätteskönt. Några centimeter till på pappret. Ja. Det är lugnt, jag är med när du behöver mig. Kom in. Ta hoven nu. Ta hoven nu. Låt mig fiska. Jag sparkar ner dig från båten på riktigt nu alltså. Kolla, titta hur redo jag är. Och släpp hoven nu, Björn. Ja, jag ska... Fick jag avbryta mitt kast för det där? Kolla på munspelet då.
Men det kändes ju tung. Ja, men det blir väl så om man kommer in som en propeller. Liten och söt. Kändes riktigt tung. Nu har vi testat grunt här ett tag och det finns inte ett grässtrå på botten här utan det är bara vass runt omkring, så vi kommer puttra sakta tillbaka till det stället som har levererat fisk idag helt enkelt. Så får vi prova sista tiden där igen. Vi förlorar fisketid på det. Vi kunde vara kvar här, men jag tror det kommer ge mer där borta om de vill nappa. Ja, ser ni själva på botten här så liksom det är ingenting egentligen. Men kollar ni runt omkring då så ser det ju riktigt hett ut, men det hjälper inte ifall det inte finns någonting framför vassen. Så nej, vi förflyttar oss. Det börjar dra ihop sig för teamen som verkligen jagar varje viktig centimeter när fisket är så här segt. Team Sporting har uppgraderat mest av alla och är nu verkligen hack i häl på ledaren Sportfiskegiganten. Jiggar.nu och Böjda Spön har lyckats göra några uppgraderingar medan Team Upplev fortfarande kämpar med att fylla pappret. Tycker man det ska vara några stånkar här också. Det är tjockt med fisk alltså. Nu sitter han. Jag kommer. Är det grotesk häck? Nej, men det är en fisk i alla fall. Är det hovläge eller? Ja, hova ska du ju göra för vi har ju ingenting att komma med. Nej, ja. Är det bulltisen igen? Japp. Japp. En sån där. Varsågod. Stora Jonas. Det får bara små, men det var ett bra hugg. Snask så det. Det kändes. Det var det med de här gäddorna. Högg han i vevstoppet eller? Han högg i vevstoppet, ja. Jag tog in det här på sidan. Det är inget snack här, de äter ju va. Han har verkligen försökt att trycka i sig den här. Det är väldigt så. Det kommer någon och frälser oss snart. 67. 67. 67 centimeter. Vi måste öka. Ja, en gädda. Jag är glad för den. Snyggt. Varsågod. Bulltis är en bra jigg. Vi använder mycket den när vi kör pelagiskt fiske. Det verkar som den har väldigt kraftig rullande gång. Alltså, den gör mycket väsen av sig under vattnet också. I sidled om man säger så här. Den visar väldigt mycket. Och så ganska stor paddel också som ger mycket rörelse i vattnet. Så är den, ja, du kan ju se hur den här ser ut. Den är ju, det är smashat. Men den lever än. Och får vara med ett tag till. Bulltis i pelagiskt fiske, det är fina grejer det. Känns inte som de stora är riktigt i stout alltså. Nej. Ibland kan man känna så, du vet, när maten är ute på jakt. Alltså en stor gädda kan ju bara äta en sån cykelpump som vår för att det är mängder. Nu har det varit lite lugnare med pumparna på eftermiddagen. Kanske det är det som är på gång. De stora gäddorna har gett sig ut på jakt. Ja, du säger. Det är ingen stor gädda i alla fall, det kan jag säga. Alltså. Står stolar här. Det är så, den kan faktiskt höjas. Nej. Åh jävlar vilket hugg, såg du? Ja du jävlar, alltså på riktigt, ta mina grejer. Hur fan kan jag bränna dem? Ja då fick du en. Ja den är ju riktigt liten den. Det är kul när det tjongar på lite, de smäller ju på som fasen de här små sniporna. Men vi måste ju börja uppgradera oss nu om det här ska bli till någonting. Nej, vi får nog flytta oss härifrån. Det känns som här är mycket fisk men det verkar inte vara någon storlek alls här. Nej. Vi får nog köra ut och försöka hitta någon lite djupare ställe tror jag. Det har ändå varit typ 1,5 meter i alla fall. Ja, till och med lite mer. Ja. 1,70, 1,80. Riktigt jäkla djuphålsfiske.
Tallar du upp rösten? Ja. Vi har bytt till en ny plats. Vi har lagt oss på en grundtopp. Vi ligger på runt 6 meter och kastar ud over kanten, hvor der er 12, 13, helt til 14 meter. Det er perfekt læge for den her typen af beten. Catfish for gator. Jag kör 25 gram skalle på den. Fluorkarbontafs. Kaster den ud over, lader den rynke. Og så ligesom, man kan spænde den hem monotont, eller man kan liksom lade jigge den hem, eller bulldog style, som jag gillar att göra. Och står den på kanten där, då smäller det. Så vi måste få en stor, så nu satsar vi lite på det. Där har vi en. Där. Släpp. Där var ju en dam ju. Såg du damen eller? Jag såg inte stor den var. Ja, det var ju typ en 90-plussare. Hon bara bankar till ben. Där, kom igen. Den sidan. Ja, kom igen. Ja. Kanske inte riktigt, men... Har du det? Ja. Bra Björn. Kanske inte var nytt. Fick några chanser på den där du? Ja. Det var ingen 90-plussare här. Nej, 81 Björn. Ja, 81. Hitta lite efterlekt fisk här. Lite bättre tänder på den här tjejen. Fan vad bra. Fan, fick ett par försök på henne. Vi måste stöta på de här större danorna. Jag tror att de är djupare. Vet du. Ja! Den är bättre hör jag. Gott Patrik! Ja, några minuter kvar utav våran dag på det hemliga vattnet. Så fiskar av egentligen samma ställe vi har varit på hela tiden. Och vi måste se hur lång den är nu så vi hinner. Ta några kast till. 73. Otroligt skönt. Den här gäddan tog på en Gator Gum i snaskarkexet. Där vi har uppgraderat oss 19 centimeter sedan lunchrapporten. Vi hoppas på någon till här nu. Ta ett kast sådär då. Nu kommer han väl och driver så. Fisk! Fick ett pesigt mothugg och fan att jag inte kan få göra mothugg uppåt! Den var ju bra den där! Så du huvudskaken? Ja men Nej men du hade ju spöt här, kunde inte göra så här. Fan, jag fick dra åt sidan och då blir det ju piss varenda gång. Fan också! Den där var äntligen en bra fisk. Bara gunga i spöt. Fan också! De är här. På igen bara. Jag visste att han skulle släppa. Han fick inget vettigt mothugg. Jag tvungen att dra åt sidan och då blev det paj alltså. Rakt upp här. Nu hade jag slagit av ditt spö. Ja men det kan det ha varit värt. Ja. Och tappade jag all lina vet du. Jag bara sjönk in.
Då är det alltid stor fisk. Riktigt slackhugg. Skit. Han också. Nu sitter en liten jäkel. Är du säker? Ja. Ja, den är någon höjning faktiskt. Oh, kolla! Det kommer en stor under. Det är 2. Ser du? Det är en stor under. Kasta dit. Ja, men jag kolla. har inget på, vänta. Ja, men han går ju där under. Jag hovar bägge två. Nej, det kan... den där andra var större. Ja, men det är bättre att kasta efter den. Det här är skit. Ja, men de är ju här för fan. Ja. Det är massa gädda. Fan, vilken syn alltså. Va? Ja, vad skulle han göra? Den här gäddan kommer. Och under den kommer det en större gädda, kanske en 85 centimeter, som går precis under fisken. Och bara titta på den. Vilken syn. Det är sällan man ser sånt där. Jag trodde jag såg syner först. Det kan väl inte vara 2 jag har fått på. 63 centimeter, en liten höjning efter den stora fadäsen med jättefisken som släppte för mig. Men det var en höjning i alla fall. Jaha. 63 nu. Det är bara att gnaga på. Det börjar släppa för en del av teamen som haft det svårt att hitta stor fisk på eftermiddagen trots att de är spridda på olika vatten. Tiden börjar rinna ut, men vi vet ju att allt är möjligt fram till det sista kastet. Den håller sig nere. Har du fisk? Ja. Ja, det är en pump. Är det en pump? Ja. Satan, du vet, den kommer så på sniskan. Känns alltså in i helvetes tung. Nej, den höjer oss. Eller? Jo, det gör den nog. Fan. Den är nog näst störst, eller tredje störst. Kanske. Ja, det är ju värt en mätning i alla fall. Så. Jag har liksom aldrig varit med om något liknande. Har du också en? Ja, men det är ju en mikrob. Jag skriver upp den så bara fiskar du. 78? Ja. Pumpfest. I gigantenbästen. 1 centimeters höjning i alla fall. Ja, 2. 2 centimeter? Ja. Ja, det är ju skit. Nu kommer de tillbaks. Hallå. Det var ändå bra. 78, det... Om man kan bara få någon centimeter hela tiden så... Ja, det kanske inte ens räcker, men... Ja, man ska vara glad för det lilla alltså. 1 kast. 1 fisk. Ah, fan! Ja, men nu kanske det är lite på gång här. Ja, nu har vi i stort sett provat allting för att komma på lite större fisk. Utom att offset-rigga, i det här fallet en bultis. Kroken kommer från BKK och är väl gjort i samma material som deras fängskrokar som är omåttligt poppis. Vi ligger på 6 meter och sen har vi ett stubbvassområde som går ut här. Så vi får se om det kan vara något. Goda råd är dyra, det är inte ens en timme kvar nu så att vi ber till gäddguden att det klipper på någon metersfisk. Så vi slipper ta skämsplacering idag. Fisk. Med sniper igen. Ja, det är det ju garanterat. Nej, det tar kanske... Nej. Nej. Alla. Ja, så sitter han. Aj, aj, aj. Väldigt lätt att ta bort det här framförallt. Bara i underläppen, så. Den är aldrig mer än 75 den här, va? Kantboll. Vars minsta är 75. Nej. Ja, de blir ju större och större. Slipsarna. Jag kastar så armarna är ömma. Där kom det en till och tog. Precis vid båten tog den. En liten skit med. Men det är mycket fisk här, men det är ju bara snipes.
Bättre? Jag vet inte. Lite bättre knyck tycker jag, men jag vågar inte säga någonting. Okej. Efter den här snip. Då kan jag hoppas bara då. Efter den här snipfesten vi har haft idag. Ja. Den där är bättre. Den är bättre. Bra Jakob. I alla fall en uppgradering måste det där vara. Fan, McHybrid. Magisk. Hulken i McHybrid. Varit helt brutal idag. Där är 88. 88. 88. Vi tar sista... Vi tar djuphålan nu. Sista halvtimmen. Innan vi måste fatta ett beslut. Okej. Okej, let's. Där sitter den. Den där är bättre va? Nej, liten. Fan, du är het med den där bulltisen alltså. Vad menar jag om man skulle vara bättre? Det är han. Vi måste ha den där. Aj. Vi måste ha den Jonas. Ja, men jag kan inte stå strömt vet vi du. Måste ha den. Yes. Det var en höjning i alla fall. Du är het med bulltisen alltså, det är helt sjukt. Ja, huggarna är ju brutala och de kämpar i det här vattnet. Ja. En sån här gädda, man tror den är jättestor. Vi fortsätter nu och maler på. Se vad vi kan hitta på. Är det 79? Japp. Ja. Ja, nu var det dags för sista kastet för dagen. Får vi hoppas på det bästa, varsin 100. Jag börjar bli helt mentalt slut. Jaha du Håkan, det här var ju inte så jättekul den här dagen. Nej, men nu ska vi ta vårt sista kast. Är du munter och glad? Nej. Nej. Men vi kör. Vi kör. Imorgon blir det andra bullar. Jag tar ett kast utåt här. Ja, och jag tar det här. Ja, kör hårt. Make it count. Ja då Röstan. Sista kastet. Ja, så nu. Ja. Vad heter det? Det är nu du kommer in i bilden. Så nu kör vi. Håll på oss nu för nu jäklar. Åh! Kalldusch nummer 2. Kalldusch nummer 2. Incoming. Men... 7 små snipar igen idag. Eller igen idag. Igår fick vi bara 1 snipa. Idag fick vi i alla fall 7 snipar. Vi fick fler snipor än så. Vi har ju fått 4 här på slutet. Ja, 10 kallstycken kanske. 10 stycken, jag vet inte. Nej, de där 380-fiskarna de kommer inte räcka långt, tyvärr. Nej, det kommer inte räcka. Det är för dåligt fisket. Det är det. För dåligt med fisk. För små fisk. Ja. För lite fisk. Nej. Ouch. Vi gav ju åtminstone allt vi kunde. Och kom bara härifrån med en 88 idag. Det är fan jobbigt för Big 3 alltså. Vad tror du vi vår placering är idag då? Nej, jag tror att jag kommer vara glad för tredje plats. Jag skulle säga jag är glad för tredje plats. Men ska vi kolla hur det har gått för alla andra? Och sen så kan vi analysera mer sen. Ja. Då är det dags för rapport. Ja, har du tagit på dig skämsmössan? Det är den jag har haft på sedan vi kom för en vecka sedan. Jag har haft på mig den. Så jag får den som har vet namnet. Men vi kollar väl. Vi har blivit 2 eller 3, tror jag. Och jag tror faktiskt vi har fått störst fisk. Det har varit en seg dag.
De stora har inte varit i starten. Och så kan det vara mycket väl i många vatten. Ja. The moment of truth. Ska vi se. Klapp sist. Ja, jag tror det också. Sen tror jag faktiskt, jag hoppas att giganterna håller sin första plats. Ja. Är vi redo för det här eller? Ja, hoppas vi har behållit tredjeplatsen. Kolla hur det gått nu. Så vi vet vad vi har att jobba på inför imorgon. Jag är så knäckt över det sista hugget. Ja du gubbe, den här dagen kommer gå till historien. Ja, för egen del ska vi glömma den. Ja, som den dagen vi sänkte vårt skepp. Men vad vi har kämpat. Vi har kämpat. Rampat upp. Nej, rampat ner, rampat upp. Rampat ner, rampat upp. Rampat ner och snart ska vi rampa upp. Ja, det är helt galet. Så vi har hoppat runt lite idag. Hoppas ni har tyckt om vårat äventyr. Men vi har inte gjort det. Nej, fast vi har haft roligt också. Ja, det har varit Absolut. lite roligt. Men det är klart det är svår frustration. Sånt där. Jag hade hoppats på så mycket mer. Men nu är det som det är. Så nu kollar vi vad de andra har dragit upp. Det är nästan mer intressant. Ja. Mina damer och herrar, det är dags att kolla slutresultatet av dag 2 i Gäddfemman 2022. Samtliga team har fått möjligheten att fiska på valfria vatten och resultatet varierar en del hos våra eminenta butiker. Sportfiskegiganten gick segrande med dagens 5-poängare på sina 429 centimeter. Team Sporting lyckades hålla sin nyfunna andra placering och kniper därav dagens 4-poängare. Trean tar Jiggar.nu som bara ligger 8 centimeter bakom första platsen, alltså tätt i toppen idag. Team Böjda Spön landade 4:e platsen och tilldelas 2 poäng och Team Upplev 1. Tar vi en titt på Big 3 så ligger giganten bra till för 5-poängaren med dagens längsta gädda på 101 centimeter. Så här ser den totala poängställningen ut efter dag 2. Tillsammans med den temporära Big 3-poängen som fortfarande kan ändras så leder alltså Team Sportfiskegiganten följt av Jiggar.nu och Team Sporting på 3:e plats. En spännande kamp om toppplaceringarna väntar i nästa episod då finaldagen inleds. Lag Sportfisken, vi tog det igen. Är det sant? Ja! Vi är så jävla heta rostaren! 429. 423. Sporting 2. Vilket drömresultat för giganten och skitkul för Sporting. Lazy snask, kex, lollipop. 423 som är vi förlorat med 6 centimeter. Nej! Jo. Och jag sa precis till Fille bara, fan kan du inte hålla i sviten med att vi får komma 2 med dig, det vore så gött. Gör det. Lag nummer 3, Jiggar. Lag 3, Jiggar.nu. Nu har giganten vunnit 2. Ja. Wow. Var full pott. De var full pott. Vi saknar... Yes. Jäklar du. Det var giganten. Ja. Och Sporting. Det är du. Härligt för dem. Vad säger man? Agg. Lite tur i oturen ändå. Ja. Grattis giganten. Ja, grattis giganten. Ja, det är bara att lyfta på hatten. Ja. Så. Det är bra. Skitbra. Bra Sporting också. Ja. Men alltså det syns ju här att de stora fiskarna har ju inte varit i stöten. Nej. Alla team har ju varit i sjöar eller älvar där det finns jättemonster. Ja, visst. Så de säkra spots och säkra platser liksom, så de vet levererar. Och det levererar inte just nu. Nästa avsnitt är det final. Det är vattnet vi känner att vi har det tuffast i. Vi ska undvika en fadäs här nu, ett magplask. Vi ska bara fiska successivt och undvika den här sista platsen. Jag tror vi satsar på en 3:e plats. Ja, nej men det är ju helt fantastiskt roligt. Ja, det är ju, helt att det kan bli så här. Det är ju ganska skrämmande. Uppleva på deras prövfisket på den här sjön. De har fått ingenting på idag. Där fick de 2 10 på 2 kast. Vi vet ju inte om de åkte till det. Jo, det gjorde de. 2 10 på 2 kast. Alltså Håkan han har så mycket spöken nu. För han har gått och nojat hela... Ja, men förstår du att han har sagt det. Jag har bränt mina. Alltså jag har fått... Förstår du, de har fått 3 10 och 2 12. 3 10 och 2 12 på de sista 3 dagar. Ja. Och sen har det tävlingsdagar och får de 70 centimeter. Vi är alltså bäst när det gäller. Det vet inte fan.
Igår var vi inte så mycket bäst när det gäller. Men det är vi ju aldrig så länge. Nej, det är vi aldrig på dagen. Men idag vi är late bloomers. Ja, mycket late. Shit. Det är i alla fall kul. Vi har roligt ändå. Ska ni ha lika roligt att kolla på de sista 2 avsnitt så kör vi igen imorgon och för er blir det nästa vecka. Så ha det så trevligt. Hej då! Mina damer och herrar, vi ses i nästa episod. Vill du visa uppskattning för Gäddfemman och alla inblandade så prenumerera gärna på YouTube-kanalen och Tackle Shop Productions på Instagram och Facebook.